fall aldrig från polisen. Och den här personen, han är metodisk. Det är en kall jävel. Lugn. Räcker för vad då? Mörda en människa? Är det det du menar? Likheten mellan morden är för stor för att det bara ska... Vi kommer ta ifrån honom det enda som betyder någonting för honom. Hans jobb. Han är pedofil. Precis som Magnus Rundberg. Thank you.